God morgon allihopa och varmt välkomna till mitt kök. Idag jag har en perfekt värmande gryta när det är lite kallt utsid. Men den här värmande gryta är lite Asian-inspired. Jag har en Asian chicken stew med god smak från Asia. Jag har lite sriracha-sås, lite sojasås, lite vinäger. Mycket bra ingredienser. Aubergine, lite onion, lite koriander, ingefär, vitlök. Det är riktigt god och jag hoppas du vill prova den. Men första, jag måste steka min kycklinglår så det har en jättebra färgen och en god crispy yta. Jag steker min kycklinglår i en gryta. Att jag vill ha alla av mina andra ingredienser till den gryta och ha en riktigt god Asian gryta. Men just nu jag tittar på en crispy skinn och en bra gyllene färgen. Jag har en jättefin färgen över min kyckling nu, så jag tar ut. Och under tiden att de vilar, jag vill hacka upp lite vitlök, lite ingefär, lite lök och lite aubergine också. Och sen jag ska steka dem. Just nu jag stekar min rödlök så det är jättemjuk och sen kommer den asiatiska smak. Jag har lite sojasås, jag har lite ristvinvinäger, jag också har lite srirachasås. Så allting kommer ihop och ger mycket bra asiatiska smak i den här gryta. Och sen kommer lite kycklingbouillon och min kyckling och allting kokar ihop och blir jättegott. Just nu jag har alla mina bra ingredienser för den här gryta i min gryta. Så jag ska koka upp för 30 minuter. Under tiden jag ska hacka upp min aubergine. Och sen kommer den aubergine in och koka upp för 20 minuter. Och sen allting vill bli färdig. Och nu, mina svenska vänner, vi har en riktigt god asiatisk gryta med goda kyckling, lite ris. Och det är absolut perfekt. Det duftar så ljuvligt här i min kök. Om du vill ha din recept, du kan hitta på mittkök.se. Jag hoppas du har en trevlig helg och hej då!